Tjena landslagsbloggen. Vi är här i England, i London, på en turnering. Ja, vi bor här i ett college-liknande... Campus. Vi har varsitt rum liksom, skönt med sin privacy och ja, det känns bra. Ja, funkar bra. Så idag så har vi spelat två matcher. Det har inte gått så bra, vi har torskat båda. Ja. Första mot Slovenien, där vi startade jävligt bra. Men sen sket det sig. Tappar vi allting, tappar aggressivitet och... Och de ledde väl... De ledde som mest med 20, tror jag. Ja. Tredje, typ. Sen och som med 10 till slut, typ. Ja, vi fick ner det till... Det blev bara ganska jämnt i slutet, typ. När det var 4 minuter. Ja, det var faktiskt. Under 10, tror jag. Jag tror nog jaga hela matchen. Det räckte inte hela vägen, men... Ja. Bra upphämtning i slutet i alla fall, men... Matchen i sig var inte så bra. Ja, det är sant. Sen andra matchen var mot London United. Har stora svarta atletiska killar som dunkade. Det var mycket street där. En mot en hela tiden. Och... Vi började jävligt bra. Oj, fan så här. Okej, sorry. Nej, vi ledde med, vi hade typ 30 poäng första kvarten och lirade bra. Defense var väl lite sådär. Sen så gjorde de en 17-0 run. Så. Ja. Och därefter var det liksom jämnt på matchen, men vi kollapsade helt. Vi var fega i veckan, typ. Ja, vi hade problem att spela mot dem, för de saggade av i defense jävligt mycket. Och vi hade spelare som missade skotten och sen så tvekade vi. Så. Och deras offensiva returkörning var... Ja, var en hel del, om man säger så. Ja. Så nu spelar vi mot något USA Selection om 56:e platsen då. Inte det vi ville, men... Vi gör det bästa av situationen. Precis. Och, ja, vi ska möta dem två matcher i rad. Yeah. Det är sånt att bara sex lag och de andra i semifinal. Men ja, vi tar 5:e platsen. Får vi hoppas på det. Tror jag också. Har du något på hjärtan, Marcus? Jag har inget mer faktiskt. Nej. Det är lugnt. Jag vill bara hälsa hem till min familj. Mina vänner. I Uppsala. Ska jag hälsa hem Kajsa? Ja, jag hälsar hem. Hej, hej. Ja, men det var allt för oss. Så vi hörs väl och ses. Hej då, bloggen! Hej då, bloggen! Hej då! Hej!